Ja, kanske. Men titta vad fint. Nu vi går igenom säcken. Och så... Jag kabblar bort det där borta. Ja. Oj, åh gud. Oj! Bra. Det var ju så väldigt klättra, men verkligen. Ja. Bra. Maja, det är mest de här hoppen. De verkar... Varför ska jag... Nej, men vi kunde inte med det mitt. Men Ja, jag det, hörde att man kan klappa lite här. det är ju inga problem att hoppa, men varför ska jag